över förväntan. Vi har flera arbetskamrater som seglar och det finns ju på båtar och det är därifrån idén kommer. Idén är lika enkel som genial. Med ett litet vindkraftverk på taket får man in direktverkande el till bilen som därmed inte behöver laddas så mycket. Det har varit stor sekretess under utvecklingsarbetet, men när Gothenburgbolaget och Chalmers nu fått igenom den globala patentregistreringen kan man gå vidare offentligt. Hur tror du utvecklingen kommer gå? Ja, den kommer att gå framåt. En stormsteg. Det verkar ju nästan lite för bra för att vara sant. Varför har ingen tänkt på det här förut? Ja, det kan man fråga sig. Varför har ingen kommit på detta förut? Alltså, det undrar jag också. Så det här är något vi kan sälja nu till utlandet? Ja, vi får väl fortsätta och utveckla det hela. Vi har ju 150 elbilar till i Göteborg som kanske kan bli applicerade med det här kraftverket på taket. Frågan är förstås när man kan sätta vindkraftverk på vanliga bilar också. Men det får framtiden utvisa. Om man tänker sig en ytterligare effektivisering här, blir det inte nästan som en evighetsmaskin? Ja, något åt det hållet kan man säga, ja.